Vasa segelförening hälsar dig hjärtligt välkommen till Vasa. Vasa segelförening grundades redan 1878, vilket gör den till en av Finlands äldsta föreningar. Vi befinner oss på Vasklut, cirka 3 kilometer ifrån stans absoluta centrum. Vi har 600 medlemmar, cirka 250 båtar. Det här är Vasa stads officiella gästhamn som också fick den nationella utmärkelsen Årets gästhamn 2009. Olet lämpimästi tervetullut Vaasan viralliseen vierassatamaan.